Även skelettet behöver solen. Och det ska vi få höra Kristina Åkesson berätta om, överläkare och professor i ortopedi vid Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus. Ja, då ska vi komma till skelettet som ni har hört nämnas flera gånger redan. Hela skelettet behöver vitamin D. Och det finns 213 ben i kroppen. I princip är det så att alla ben i kroppen kan brytas. Men det finns några som är vanligare att vi bryter än andra. Och de inringade här, det ligger kring bäckenet och höften. Uppe vid axeln, handleden. Och jag är säker på att det är några här som har haft handledsbrott. Eller nere vid knäleden. Och när vi tittar på skelettet över vår livstid så är det så att vi har olika tider när det är mer vanligt att vi får frakturer än andra. Men först ser vi hur skelettet utvecklas. Och då ser vi att vid ungefär 25 års ålder så har vi som mest skelett. Sen är det en utförsbacke. Tyvärr. Men vitamin D är faktiskt viktigt över hela livet. För om vi har tillräckligt med vitamin D så hoppas vi att vi flyttar den här linjen. Vi sätter in mer på benbanken och det gäller inte bara att ha det när vi är ungefär 25, när vi har som mest. Utan det gäller att fortsätta och bibehålla, precis som i en bank. Man ska aldrig ta ut för mycket utan man ska ha kvar. Och då är man bättre skick när man blir äldre. För det är då vi börjar se de flesta frakturerna. Och det syns på den här bilden. Den röda linjen är då hur vanligt det är med frakturer och den blå är kvar på bentätheten. Och det finns ju ett klart samband mellan risken för fraktur och bentätheten. Vi har en puckel vid ungefär strax mellan 15 och 20 år. Det är då våra ungdomar börjar leva farligt, skateboard med mera. Och sen har vi ju äldre kvinnor vid 75 års ålder och det är inte skateboard utan då är det att man trillar bara ganska vanligt. Men skelettet har en insida och den brukar vi glömma. Ni har alla sett ett skelett och ni har sett ett dött skelett. Och då vet ni att det bara är en ganska hård vävnad. Och det är konstigt att vi brukar behöva stå och säga att skelettet är en levande vävnad. Men det är faktiskt så. Så här har vi hur det kan se ut. Det normala skelettet och det som är osteoporotiskt. För det är ju en av våra vanligaste tillstånd i skelettet. Då ser ni att det är ganska tätt och fint och många balkar. Och det är ganska malätet när man har osteoporos. Det gör att man har sämre hållfasthet. Men inuti händer det mycket mera. Det röda är blodkärl. Det blir också blodkärl, de som för tillbaka. Det gula som är lite svagare är nerverna. Och nerverna i skelettet är jätteviktiga. För om jag nu hoppar, vilket jag gjorde, så händer det en liten stöt. Och det är den mekaniska belastningen som vi hela tiden behöver. Som ger små impulser hela tiden för att vi ska ha ett starkt skelett. Och sen har vi benceller. Massor av pigga celler. Osteoklaster heter de som bryter ner. Osteoblaster heter de som bygger upp. Och de behövs för att hålla rent. För när jag hoppar nu fick jag kanske en liten mikroskada som behöver lagas. Generellt sett är det så att om osteoklasterna som är renhållningsceller får övertaget så bryter vi ner mera. Generellt sett under livet, den längsta tiden, så har de här en balans. Jag bryter ner lite för jag har skadat det och så lagas det av en osteoblast. Men när vi är unga och har osteoblasterna övervikten och då bygger vi upp vårt skelett. Så här har vi våra celler. Men de stimuleras av en massa saker som hormoner. Östrogen, testosteron, parathormon och vitamin D. Så det är jätteviktigt. Och då har ni fått lite grann av bakgrunden till skelettsjukdomar. Rakit har ni redan hört om. Och hos de äldsta heter det osteomalasi. Och det kan vi se hos äldre. Vi ser det hos äldre kvinnor, särskilt de som finns på sjukhem där man är inne större delen av dagen. Men den vanligaste tillståndet är osteoporos eller skört ben. Och här ser ni några av de vanligaste frakturerna som man kan ha. Höft, ryggkota och handled. Osteoporosfrakturerna kommer av att man har faller, man har en kraft i fallet och skelettets styrka. Och det är faktiskt så att vitamin D har betydelse för allt. För muskelstyrkan och muskelvävnaden, där är det lika viktigt med D-vitamin som för skelettet. Så de här hänger ihop. Och det beror också då för balans och koordination och hur man faller. Men inte minst för själva skelettet har D-vitaminet stor betydelse. Vi kan idag mäta
bentätheten. Det har vi kunnat ungefär 25 år. Vi får ett mått på hur tätt skelettet är. Det är en röntgenapparat med ganska låg dos. Så man behöver inte ha skyddskläder. Vi får ut små bilder, inte så bra som röntgenbilder. Och en massa siffror. Och det är siffrorna vi är intresserade av. Vi mäter vanligtvis i höften och i ländryggen. Nu ska vi komma över till lite av forskningen som vi har gjort utifrån det här. Det här är solen över Malmö. Det är så många soltimmar vi har vid olika tider. Och som ni ser så är det ju mest sol på sommaren. Och det här är en studie vi har gjort. En av dem vi har gjort under de sista åren. Den kallade vi från början Malmö kvinnors bentäthet. Kvinnorna var alla 75 år när de började studien. Och vi hade över 1000 kvinnor. Och sen har vi följt dem. Och ni ser att vi har testat väldigt mycket. Balans, gång, bentäthet på olika sätt, muskelstyrka, blodprover. Och blodproverna skickade vi ju till klinisk kemi för att få analyserat vitamin D. Hälsa, livsstil, olika frakturer man fick och olika sjukdomar som man hade. Och en av de frågor var hur mycket de var fysiskt aktiva. Och då ser ni nu ett sånt här diagram som vi brukar titta på inom forskningen. Där vi ser så många olika små staplar. Och här ute på nummer 8, det är de som har mest fysisk aktivitet. Och de som har 1 och 2, det är de som har lägst fysisk aktivitet. Och då kunde vi se att ju mindre aktiv man var, särskilt de som var minst aktiva, hade också de lägsta D-vitaminhalterna. Och vi mätte ju mycket i den här studien, så då kunde vi se att äldre kvinnor som hade lågt vitamin D, de hade lägre muskelstyrka, lägre gånghastighet, sämre balanstest och en lägre självuppskattad aktivitetsnivå. Men vi är ju intresserade av frakturen, för det är ju riktigt viktiga här. Och då tittade vi efter hur det var om man hade lågt vitamin D under lång tid, över 5 års tid i det här fallet, mellan 75 och 80. Och då ser ni att här borta, där pilen är, har man lågt vitamin D. Och de gröna är höftfrakturer, det är ju en av de största frakturgrupperna vi har. Och alla andra frakturer. Och då kunde vi se att de kvinnor som hade lågt vitamin D, de hade också fler höftfrakturer och större risk för detta och större risk för andra frakturer. Så att det säger någonting om betydelsen för vitamin D för skelettet. Man kan också titta på det över tid, och här har vi tittat på det över 10 års tid. Nu är återigen lågt och normalt, och då ser ni antalet nya frakturer. Och de som har lågt vitamin D, de fortsätter att ha fler nya frakturer, och gapet bara ökar över tid. Sen kan vi ju, försöker vi förstå ännu mer vad det här beror på. Vad är det som ligger bakom? Och då kan man ju ställa sig frågan, vem är gammal och vem är äldre? De 4 kvinnorna ni ser på den ena sidan, de har alla ingått i studien. Vi tog fotot när de var 75 år gamla. De andra är några ni känner igen, det är Jane Fonda. Hon är 80 nästa månad. Drottning Elisabeth har ni sett också. Hon är över 90. Och överst är ni Joy. Hon är här 83 och springer sitt 23:e New York Marathon. Hon lever i ett soligt klimat. Men hon är ju inte alls så gammal när man tittar på henne. Och då har vi försökt hitta ett sätt att mäta vad är åldrande och bräcklighet hos de kvinnorna vi studerade. Och på engelska heter det frailty. Och då kunde vi se att de kvinnor som är åldrade eller allmänt bräckliga, de hade också lägre D-vitaminhalter, högre risk att falla, sämre balans och högre risk för fraktur. Så det här säger oss någonting om hur viktigt D-vitaminet är just för skelettet. Och inte minst bara för hur det bildas och byggs upp, utan också för det vi sen ser i sjukvården. Så med det tänkte jag sluta säga att vitamin D är all ära, men för skelettet behöver vi faktiskt också kalcium. Så solen är viktig, men också en hel del andra saker att äta för att också få i sig kalket. Och så ska jag sluta med det här lilla citatet. Det är viktigt för skelettet och det får i sig tillräckligt mycket kalk och valium. Så att tänderna kan växa sig och bli stora och spretiga. Nu vill jag skicka ut en liten varning för valium. För det finns få saker som är så farliga för fall och fraktur. Så jag skulle föredra vitamin D. Tack så mycket. Tack Kristina och Marius, 6 år gammal, som bistod med den här klokskapen.
Nu beskrev ju du att det fanns en koppling mellan lågt vitamin D och risk för fall, svaga muskler, dålig balans. Men kan man veta här vad som är hönan och ägget? Är det att man har lågt vitamin som gör att man faller? Eller är det att man inte rörde sig och kom ut som gjorde att man fick både risk och vitaminbrist? Det kan nog vara både och, som alltid. En del av de äldre som slutar gå ut, ens sociala nätverk blir svagare, man är inte motiverad, då stannar man inne. Och i och med det så får man ett lägre D-vitamininnehåll. Men det finns också de som bara undviker det, och då ser vi fallen och frakturerna. Säg, det som forskningen visar idag, antyder det att äldre generellt borde ta D-vitamin till skott? Det har vi faktiskt trott och tyckt att man skulle göra, men forskningen är faktiskt inte entydig, och vi rekommenderar därför inte D-vitamin generellt som behandling för osteoporos, för då behöver man aktiva läkemedel. Men vi ser samtidigt ett ganska starkt samband mellan skelettet och frakturer, så att alla som känner att man är i riskzonen, inte är ute tillräckligt, inte får tillräckligt med sol, och särskilt då som vi har hört innan på vintern, så kan man behöva tillskottet. Men entydigt är det inte i de studierna, men de är nästan alltid för korta. Vår studie visar att om man fortsätter i 5 år så har man mycket bättre effekt av D-vitaminet. Så att det är nog så att många studier, man har inte uthålligheten i studierna. Okej, så hade man hållit på längre hade man kanske sett bättre resultat. Det tror jag att man hade sett. Så det kan finnas anledning att se över sin D-vitaminnivå, men så komplettera med rörelsen och utomhusvistelsen då, verkar det som. Man får ju det på köpet om man har bra vitamin D och tränar sin balans och muskulatur, så får man dubbla effekter. Det låter bra. Tack så mycket, Kristina Åkesson.